Donald Trumps tid som president kan bli kort. Det förutspår den amerikanska professorn Alan Lichtman enligt Washington Post. Trump har som tidigare känt ett dussin anklagelser emot sig från olika kvinnor om övergrepp. Det finns även stora frågetecken kring relationen till Rysslands president Vladimir Putin som anklagas för att ha påverkat valrörelsen genom dataintrång, skriver DI. Närmast om ett par veckor inleds rättegången kring skandalomsusade Trump University där lärosätet har stämts av besvikna studenter. En av de som förutspådde affärsmannens seger var Alan Lichtman som är professor i politisk historia vid American University i Washington. Men nu menar professorn att Trumps tid som president kan bli kort då han riskerar att ställas inför riksrätt och kan då tvingas bort från makten.